Xiaomi Mi 11 Ultra tillhör något av det mest extrema du kan köpa just nu i mobilväg. Den börjar säljas snart nu i juni och kommer kosta ungefär 13 000 kronor. Tittar man bara på specifikationerna så är den intressant. Den har en 1440p-skärm, den har snabbaste Snapdragon-processorn, den har 16 GB RAM-minne, 256 GB lagring och så vidare. Trådlös laddning och ja, allting som man förväntar sig av en riktig topptelefon. Men det som gör den extrem är inte det, utan baksidan. Den här gigantiska kamerapucken som den har bak till. En stor bred panel som täcker hela baksidan från sida till sida så här. Och den är också rejält tjock. Den är flera millimeter extra som sticker ut bak till. Kanske någonting som alla inte riktigt går igång på, men vill du ha något som är rejält vräkigt så har du det här. Orsaken till att den ser ut så här är den extrema kameran som sitter i. Det är huvudkameran, det är en 50 megapixels sensor, det låter inte så mycket. Men pixelantalet i sig är ju inte det som riktigt avgör hur stor en sensor är, utan det är ytan på den. Och det här är en sensor som är stor, som om den skulle sitta i en vanlig kompaktkamera ungefär. Sen har den dessutom en vidvinkelsensor på 48 megapixlar och en ordentlig teleskopzoom som ger den 5 gånger inzoomning. Men det är huvudkameran som är den riktiga lyxgrejen här. Plus den extra lilla rutan som sitter på sidan av kameran här. Ska vi se om vi kan få igång den här. Den är en liten extra OLED-skärm som sitter där. Och som bland annat kan visa kamerasökare. Eller om vi stänger av så får vi upp en liten klocka där istället. Den kan visa lite notifikationer och sånt. En kul liten extra grej som Xiaomi lyckas klämma in på den här telefonen.